6286 vid havsytan, nivå, kokar vatten vid temperaturen 100 grader. Så när det är noll, alltså havsytans nivå, det kokar 100 grader. Så. På höjden 2 kilometer, så har vi 2 kilometer där, är kokpunkten 92,9 grader Celsius. Kokpunkten avtar exponentiellt med höjden x kilometer. Så exponentiellt pratar vi om, så har vi y är lika med c multiplicerat a upphöjt till x. Det är den som vi kommer att använda. Och nu då, bestäm en exponential funktion. Så har vi när det är 100 är lika med c multiplicerar med a upphöjt till 0. Och det här är 1. Så har vi c är 100. Nu är vi redo med det. Kan använda den här punkten. Så har vi 92,9 är lika med 100 multiplicerar med a upphöjt till 2. Så vi dividerar båda led med 100. Med 100. Så har vi a upphöjt till 2 är lika med 92,9. Dividerar med 100. Om vi tar roten ur till båda, så har vi a är lika med roten ur 92,9 dividerar med 100. Blir det 0,96. Men vi kan ta 4 stycken så. 0,9638. Så har vi i är lika med 100 multiplicerar med 0,9638 upphöjt till x. Det här är vårt A. B. En bestämd kokpunkten på Mount Everest topp som ligger på 8000. Så har vi x är lika med 8800 meters meter. Vi pratar om kilometer, så har vi 8,8 kilometer. Så har vi i är lika med 100. Det blir 0,9638 upphöjt till 8,8. Så har vi 100. Det blir med 0,9638 upphöjt till 8,8. Det är 72,29. 29 grader Celsius där.